Vi reagerar starkt på det sätt som Nordea nu gör. De lämnar landet för att man vill införa en avgift som har sitt syfte att fånga upp en eventuell framtida bankkris. Det handlar om den så kallade resolutionsavgiften. Pengar som staten tänkt lägga på hög för att kunna plocka ur om man ska rädda banker vid en ekonomisk kris. Nordea har kallat den för bankskatt. Allt fler fackförbund under LOs paraply väljer alltså att flytta sina tillgångar från Nordea. Först ut var transport och handel, så idag berättar Kommunal att de kommer att omplacera ett kapital på ungefär 1 miljard. Den sammanlagda summan som alla LO-förbund kommer att flytta från banken hamnar troligen på dryga 2 miljarder. Vi tycker självklart det är tråkigt att vi tappar kunder oavsett om de är stora eller små. Vad de långsiktiga konsekvenserna och effekterna kommer att bli, det är för tidigt att säga. Det vi däremot ser är att bland våra övriga kunder så är det ganska normala aktiviteter. Det är några som kommer till och några som försvinner, så det är ganska normala aktiviteter bland våra kunder.